väl päästä. Ja, så är det. Bra Sara, du vet. Bra Sara. Bem. Så kom Jada. Pressa till Sean, kom Jada. Ja. Jada Sara, kom. Kom Sara. Bubi. Jada. Kom. Alsjeblieft. God morgon. Öppnande för Jackloss till mars. Så föder vi. Kom Sara, Jada. Kom Sara. Kom Sara. Jada, kom. Jada. Kom Sara. Alsjeblieft. Pressa Sara. Kom Sara. Jada, kom. Kom Sara, Jada nu, kom. Jada. Pressa person, kom. Pressa Sara, klara väl. Alsjeblieft. Kom. Kom. Jada. Sara, om du tackar fram Jada, kom. Ja, Sara! Alsjeblieft. Wat doe je er weer, kom? Ja, Sara! Wat? Ik zeg het net. Ja. Staat er al daar. Ja, maar dat bedoel je. De tijd is bijna. Oh my god, dus jag kan göra som men jag tycker att det är
Det här. Ja. Det var ju första hängan det här och femte intressant det var inte kort. Nej, det är inte det. Ja, du klar herfra? Det är okej då. Ja, så är vi klara att börja att ta upp henne på plats. Mestje hälsar. Mestje vi fot. Jag ska väckna filmläkarsamband för jag bjöd dig hjärtliga välkommen till en RC-kapping och i Ankos filmläge. Och fällene som är i det är Havna filmläkarfälla, filmläkarfälla i Ljóse och filmläkarfälla i Stök. Balkaner som vi kappas i morgon är stig tjej, kvinneonklingar och kvinnor och mansonklingar och män. Og anbøyene vi kappa søy av kvinnesyn er hvite og gulv, og tjommannen låg, parallellbar og rekk. Det som dømer kvinnesynet er Elspeth Lamake Dalbø, Sanne Langgaard, Anna Kristina Jensen, Anna Marke Dalskar Thomsen, Tjommannen som dømer i det er Rune Skaramar, Sonne Mikkelsen, Isha Danbjørn Heinsen, Ronny Petersen og Jakob Dahlsen.
Og skreien vi rettsfylsene, hun ligger ved inngångsene, og langer til utslutene og strømningsene, hun har Facebook-synet til Filmakasambandet. Og til sjøen da kan man kjøpe det kvart i kursene. Og vi skal minne litt med at man kjøper bare til lampene, at man kjøper ikke. Mest jeg hilser. Merkeligt. Gjør så vel og gå etter.
Halvfalda.
Hans frie, kom! Hakt om frie, kom! Kom så! Stand! Gå! Kom så, ja. Stop, stop. Kom du i videre, ja. Pausa. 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 Pausa.
Kom. Og så offside. Nu är vi igång. Stoppa. Och så va. Anda. Jag tar öl på va. Kom. Kom så. Gör det. Vad gör det?
klockan är faktiskt ner nu. Hemma färdigt. Här börjar.
Ramus har 8,5 miljoner. Tack för det.
det som ting. Okay.
Men vi tar det till Just around.
Vi får be uppgåvan till klart utmarsch. Så much. Mestje Hartzheim, mestje vi fot. Så henta kaffen til komna enda, og vi tar heirsmestje handan etter. De som ber kjettene, de kan gå med inn her. Og han til det har vi Bart og Hansen, nevnta limmer fra Støk, og Anje Rein fra Havna Filmegakvella, og Jasser Weier nevnta limmer i Støk. Vi får byrja litt i tjej. Vilka det måste jag säga nya. Ja, vi börjar vid bitarna. Och nummer 2, George Alta Petersen från Stök vid 2,65. Och nummer 1, George Sara Höj från Stök vid 6,65. Sara är sin släppavinnare.
Hjärtaliga till lucko. Vi kan gott vara standande. Vi tar guld. Nummer 2, George Alta, Petersen från Stök vid 6,4. Och nummer 1, och Seba Winter Sara Höj från Stök vid 6,1. Hjärtaliga till lucko. Så det är kvinnlig ungtvingarna. Vi tar bitan först. Nummer 2, George Gunnar Mörsker från Hamar Filmnägafälla vid 20,35. Och nummer 1, och Seipa Venner, George Sölja Fej Müller från HF vid 20,25. Hjärtaliga till lucko. Så det går. Skiftar domma. Nummer 2, George Sölja Fej Müller från HF vid 11,6. Och nummer 1, George Gunnar Mörsker vid 12,2. Gunnar Eisen Seipa Venner. Hjärtaliga till lucko. Hjärtaliga till lucko. Så vi kommer till kvinnor. Och vi tar bitan. Nummer 3, George Kaspar Danielsen från HF vid 11,1. Nummer 2, George Astrid Bräckman från HF vid 12 stigen. Och nummer 1, och Seipa Venner, George Rebecca Ingadötter Lein vid 12,35 stigen. Hjärtaliga till lucko. Jag kan snacka gulv. En delt öronplåse är Rebecca Ingadötter och Kaspar Danielsen från HF vid 11,8. Den första plåse och Seipa Venner är Astrid Bräckman vid 12 stigen. Hjärtaliga till lucko. Så är det mansomklingarna. Vi tar låt först. Att 3 plåse är det Marsten Olle Arke från Stök vid 11,35 stigen. Öronplåse är det Torlöv Kristiansen från Josnon vid 11,45 stigen.
Og av første plasset og Seipa-vinner er det frie Langgård fra Støk ved 11,5 stigen. Hjertelig til dere. Vi tar parallellbar. Nummer 3, Josh Martin Olli Arker fra Støk ved 6,65. Nummer 2, Kaito Kjøtland fra Jøsnån ved 6,90. Nummer 8, Steipa-vinner er Torlaug Kristiansen fra Jøsnån ved 2,6. Hjertelig til dere. Og i rett, her gjørs frie Langgård fra Støk nummer 7, ved 2,2. Torlaug Kristiansen fra Jøsnån gjørs nummer 2, ja, vi tar lagt vissa på seg. Ja, Torlaug og Kaito Kjøtland, Finko Bayer, 4,45. Her er bra for Jøsnån. Hjertelig til dere. Så er det mennene. I lov, nummer 7, Gjørges Togje Jansson-Strøm fra HF, ved 11,525. Nummer 2, Gjørges Ole Johansen fra HF, ved 11,0. Nummer 8, Steipa-vinner er Tjolmar Allansson Dalskar, ved 11,025. Hjertelig til dere. Sekretærløyper, nummer 2, Gjørs Tjolmar Allansson Dalskar, i 6,550. Nummer 8, Steipa-vinner er Ole Johansen, ved 11,6, bare fra HF. Hjertelig til dere. Ja, så er vi kommet til det. Og en ørenplass er det Ole Johansen
fra HF i 2,85. Nummer 1 i Seipa vinner Tjolmar Andersson Danskar i 11,95. Tjolmar gjør så som var første til kapping. Det sier det rett? Katchi. Det første er også lukkvittur. Hjertelig at lukke. Ja, det kan reise deg nå. Og jeg skal regne for Finnmarkasamband, takke for kappingene og ønske at du kan hjertelig at lukke, og tusen takk for en flotte kapping til Rysla Ofer. Og jeg kan takke Finnmarkasamband for å kjipe for kappingene. Mest til litt.
So good.
Jag ser att jag har gjort en fejl, men kallt ska fler. Sai från det.